Ja, oh, wow. Ja, oh, okej, okay. Gräv så om du vågar. Nej, gräv inte så. Gräv inte så för helvete. Vadå, sluta. Då? Du kommer trilla ner och dö. Gör man det? Ja, det kommer komma ett jävla hål och så kommer vi dö eller någonting. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never... Du. Hallå. Hallå. Du. Hallå. Du skulle inte bygga ett hål, sa jag ju. Alltså, nej, jag sa till dig, bygg inget idiothål. Ja. Vi kom 4 avsnitt in. Så här är det. Ska jag berätta vad som hände? Tänkte hoppa ner i hålet. Okej. Okay? Och sen bygga när jag var på väg ner som i Fortnite. Så jag skulle så här blocka fallet. Men det gick inte så jag trillade och dog.